Välkomna, välkomna till Opinion Almedalen. Det är Sverigedemokraternas dag här på Gotland. Ja, det är det. Och jag ska intervjua Jimmy Åkesson. Han vill ta tillbaka vad han kallar förlorade förorter från de kriminella. Vi ska prata insatsstyrkor, tillfälliga utegångsförbud. Men det blir också personliga frågor om till exempel kärlek. Och ni har en gammal statsminister på besök. Ja, Fredrik Reinfeldt kommer faktiskt hit och vi ställer frågan. Om vi lever längre, ska vi då också jobba längre? Men... börsnoterats. 60 000 barn är till salu på börsen, har statsminister Stefan Löfven sagt. Debatt om det. Varsågod, Belinda. Ja, men tack. Och välkommen då, Jimmy Åkesson. Tack. Jo, men jag tänkte att vi skulle börja med faktiskt att vara lite personliga eller känna lite bättre. Och du har en liten väska där du sitter. Ja, den var väldigt fin. Den hänger på en krok. Ska vi se. Det var ju en sån här flamingo. Eller var den du klarade det. Det är du och statsministern. Ni fick av den från kroken med en gång. Jag fick inte det. Jaså. Här ser jag bara programledare också. Här i så ligger det lite personliga frågor. Så jag föser över den till dig. Så får du dra en och så får du läsa högst så publiken hör. Nej, jag tar den där verkligen. Vem ska spela huvudrollen i filmen om ditt liv? Mm. Ja. Någon gång har du väl tänkt på det? Jag har fått den frågan många gånger, men jag sitter och funderar. Vad svarade jag förra gången? Det vet jag inte. Nej, men det beror lite på. Jag tycker att det finns en del häftiga. Mikael Persbrandt, han är rätt kul. Ja, alltså. Mikael Persbrandt. Han kan få göra det. Ja, kul. Tycker vi kan ta en till. Ska vi ta en till? Ta den där då. Vem var din första kyss? Ja, det var en bra fråga. Första kyssen. Kommer du ihåg det? Nej. Det var så många så jag minns inte. Men inte på en gång. Det var det nog faktiskt. Men det beror på att det var nog i samband med ryska posten eller något sånt. Om det räknas. En lek som kanske den unga generationen, jag vet inte ens om de vet om. Det gör de kanske inte. Jag har inte ens tänkt på. Men jo, det var nog, jag minns, det var någon som hade kalas. Det var väl i 10-årsåldern kanske. Det utvecklades till ett riktigt kalas faktiskt. Ja, du. Dra en sista där då. Så stänger vi den sen och så kan vi köra lite i slutet. När grät du senast? Alltså... Det vet jag inte. Alltså, det händer väl att man gråter både av lycka och av sorg naturligtvis. Jag var på en begravning här med en nära släkting för någon månad sedan. Då grät jag av sorg. Det var nog senast. Mm. Bra. Vi tar och stänger den. Så kan vi sätta den på kroken där nere? Ska jag hänga tillbaka den också? Du får hänga tillbaka den. Det tycker jag är det svåra momentet, men det fixar du säkert. Ja, men det var också svårt. Jo, i ditt tal som precis avslutas här, då höll du upp ett par handbojor. Mm. Mm. Varför det? Ja, någonstans så tycker jag att det är väl bättre att använda den typen av armband mot sexualbrottslighet än de armband som rikspolischefen har presenterat. Så det var väl egentligen det som var syftet. Syftade på kampanjen. Och då kan man ju säga att det är rätt uppenbart att rikspolischefen då, Dan Eliasson, och du har inte jätteöga tankar om varandra. Nej. Han har kritiserat dig flera gånger nu sist. Han sagt att han med största sannolikhet då avgår om du blir statsminister. Vad är din huvudkritik mot honom? Alltså först tycker jag det är rätt så kul att någon faktiskt spekulerar i vad som händer om jag blir statsminister. Man är dessutom myndighetschef. Det är ju ändå ett steg framåt får man säga. Även om det spekuleras väl ofta om... ditten och datten med dig. Så är det väl kanske. Vad var frågan? Frågan var vad din huvudkritik mot honom är. Nej, men alltså jag tycker någonstans att han har misslyckades ganska kapitalt med Försäkringskassan. Han har definitivt misslyckats med att öka förtroendet för polisen eller förtroendet för polisorganisationen ens internt. Klarar han inte av. Det finns en väldig kritik mot honom. Så att det är klart att den kritiken kan man ha och det är väl det som är den sakliga kritiken. Sen kan jag tycka att man som i den roll han har haft både på Försäkringskassan och där han är nu kanske inte ska ta partipolitisk ställning på det sättet. När han var på Försäkringskassan så sa han att han kräks när han såg mig på tv. Det var för övrigt ett program med dig. Mm. Dessutom. Och nu så, ja.
Han är en socialdemokrat. Han kan väl, det får han gärna vara, men då ska han inte vara där han är nu. Ja. Det är ju tuffa tag då idag. Ni pratar om kriminaliteten i utsatta områden. Ni vill återupprätta tryggheten. Ni vill inrätta en speciell insatsstyrka. Tillfälliga utegångsförbud vid oroligheter, kravaller. Hårdare tag kan man säga. Och varför om vi börjar där? Ja, i grunden handlar det om att hålla ihop samhället. Det är ju syftet här. Och det bor en väldig massa skötsamma, laglydiga människor i de här utsatta områdena som är de som är allra mest utsatta. Och vi måste hjälpa dem att ta tillbaka de här områdena från kriminella element, från de här destruktiva krafterna. Och ett sätt att göra det är att öka den polisiära närvaron, att ge polisen befogenheter att göra det som krävs, ge polisen verktyg. Och ett sånt verktyg skulle till exempel kunna vara utegångsförbud så att det blir svårare att gömma sig när man ska bränna bilar eller skolor eller vad det nu kan vara för något man ägnar sig åt. Men det finns ju en nationell insatsstyrka idag redan. Mm, så är det något ytterligare du tänker att... Man får gärna använda den om man vill, men primärt så menar jag att man behöver ha människor som är speciellt utbildade, speciellt rustade för att verka i de här områdena specifikt. Sen vilka poliser man använder. Men som faller under polismyndigheten eller kan du till och med tänka att det är någon slags militärisk insatsstyrka? Nej, det tror jag inte behövs. Okay. Utan jag tror att om vi byter rikspolischef åtminstone så kan polisen få ta hand om det. En applåd för den. Men insatsstyrkan låter ju framförallt då som något man kallar in och som du pratar om då vid upplopp eller du pratar om när bilar brinner, stenkastning. Men när du också pratar om den här kriminaliteten, du pratar om droghandel, du pratar om gängen, då tänker jag, kommer du väl inte åt med en insatsstyrka? Jag tänker att polisen i flera år, till exempel i Göteborg, där jag bor, har pratat om tystnadskulturen. Att det är svårt att få folk att våga vittna. Man kanske inte ens kan bo kvar om man gör det. Så den kommer du väl inte åt på det sättet? Det beror väl på hur man gör. Någonstans, jag kan inte se någon annan möjlighet. Det är klart att det krävs sociala insatser här. Det krävs reformer för jobb och utbildning. Och jag tänker inte på jobb, jag tänker på hur polisen ska arbeta. Men för att det där ska vara någon mening överhuvudtaget så måste ju de här destruktiva strukturerna brytas. De måste bort därifrån. Och då är handgripligen gå in och plocka väck de här elementen helt enkelt. Det är det enda vi kan göra. Och det får krävas det som krävs för att vi ska nå dit. Jag tycker det finns en ängslighet kring det här att man... Polisen är rädd för att gå in för då provocerar man och därför ska man bjuda på kaffe och grillade korv istället och så. Det där funkar liksom inte utan vi behöver rejält hårda tag för att återupprätta trygghet och lag och ordning i de här områdena. Men om man lämnar orolighet, upplopp och så och pratar om då gängkriminaliteten så är väl det fortfarande någonting då, den här tystnadskulturen. Vad har du för tankar om den? Hur löser man den? Ni vilar ju på två rapporter från polisen så jag tänker att du kanske har funderat någonting på det. Ja men alltså vi pratar ju också i det här programmet om ökade möjligheter för envarsgripande. Vi pratar om utökad nödvärnsrätt just för att betona den enskildes plikt. Och tystnadskulturen måste ju naturligtvis brytas men då måste ju samhället finnas där och stötta naturligtvis. Så det kan vi också göra på olika sätt. Okej. I en av rapporterna då, som ni också pratar om idag och som polisen har gjort då, där beskriver de ju att en av de centrala sakerna att komma åt det är bostadssituationen. Man pratar om trångboddheten, det återkommer. Men det nämner ju inte ni i åtgärdspaketet. Bostadspolitiken, alltså det är väl del av de här sociala reformerna som vi talar om. Alltså vi behöver ha satsningar både på jobb och utbildning men naturligtvis behöver vi också komma åt bostadssituationen. Det man pratar om i de här rapporterna är ju hur orolig man är för vad som ska hända när ytterligare nyanlända kommer att hamna i de här områdena. Det är klart att det krävs utökat byggande, det krävs, och vi pratar också om förbättring av den fysiska miljön i det här åtgärdsprogrammet just kopplat till byggande, kopplat till att få bort den här nedslående, demoraliserande byggnadskulturen som finns i de här områdena. Men för jag tänker, och även på er sajt när man går in, då har ni er politik från A till Ö, det är allt från A-kassan till värnplikten, men där hittar man inte bostadspolitiken. Alltså? Om de också i den här, ja det gör man inte, i den här rapporten pekar ut då bostadssituationen så borde det bli centralt även för
för dig då, tänker det jag? Det är ju en av de stora problemen vi har idag. Det är ju bostadssituationen. Och det är klart att debatten idag så handlar man säger att vi ska bygga, det ska byggas, det ska byggas. Ja visst, så är det ju. Men mycket faller ju trots allt på kommunerna som har så att säga planmonopolet. Det är kommunerna som måste möjliggöra att det byggs. Där kan vi från centralt håll naturligtvis gå in och på olika sätt förändra regler, förenkla. Det pratas mycket om regelförenklingar och sånt. Men långsiktigt handlar det om att vi måste bygga mer. Helt enkelt. Ja, det låter ju som att poliserna efterfrågar bostäder ju lika mycket som en speciell insatsstyrka. Det kanske de gör, men det är ju inte i första hand polisens uppdrag att bygga bostäder. Eller det är det inte, eller ens efterfråga, men det är ni politiker utan som kan bana vägen för byggandet. Nej, men det är klart att alltså, bostadssegregation, trångboddhet, allt det här hänger ju ihop. Och allting är ju kopplat till en ansvarslös politik från början naturligtvis. Andra satsningar då? Jag tänker till exempel brandmännen. Jag tänker på att brandmän i Rosengård har gått ut och berättat att man har också försökt att skapa dialog, och till viss del har det fungerat bra, minskat stenkastningen. Hur ser du på det? Den typen av insatser? Ja, det är väl bra om man kan prata med varandra. Men när det inte hjälper, vilket det ju bevisligen inte gör överallt, så får man ta till de metoder som krävs. Jag utesluter ingen metod här. Det är klart att det är bättre att prata med varandra om det fungerar, men det gör det inte. Nej, för det handlar väl egentligen om ett slags bygga ett förtroende, vare sig det handlar om polis. Jag tänker, det här är ändå områden, om vi pratar innan den här tystnadskulturen, att liksom bryta igenom det. Så först det där har vi ju hört väldigt länge nu. Och ändå så tenderar de här problemen ändå att finnas kvar, att förvärras. Bilar brinner fortfarande. Vi ser fortfarande mellanåt upplopp på olika sätt. Bevisligen så krävs det också andra åtgärder för att komma till rätta med det här. Och jag menar att den här ängsligheten som finns, den finns ju också i polismyndigheten till exempel. Mycket kopplat till att man är rädd för att få den här kritiken som man har fått de gånger man faktiskt har tagit till rejäla metoder för att städa upp i de här områdena. Idag så nämner ni inte heller någonting om att minska invandringen i Sverige. Har ni övergett den idén just nu, eller hur ser du på det? Hade jag pratat om det så hade jag fått kritik för att jag bara pratar om det hela tiden. Så att det går liksom inte att göra rätt här. Men, du behöver inte känna att du ska göra rätt eller fel. Det är en öppen fråga. Alltså det är klart att det är någonstans så här, min utgångspunkt för idag, det var kanske inte att i första hand prata om hur dåligt det är med invandring, för det verkar alla ha förstått just nu att den här stora invandringen som vi har haft, vi måste ta ansvar för det. Däremot, hur går vi vidare? Där tycker jag att de andra partierna brister i sin analys, just där man inte förstår det här med behovet av ett sammanhållet samhälle byggt på en gemensam identitet, att tillgängliggöra den svenska kulturen i de här områdena till exempel. Jag tycker det känns mer angeläget att lyfta i ett sånt här sammanhang. Nej, men jag tänker på det, för att när ni kom in i riksdagen 2010, då kom det ungefär 30 000 asylsökande om året, och då krävde ni att invandringen skulle minska med 90%. Och då funderar man ju, år kommer det sannolikt, säger man, komma 30 000. Så då borde ju rimligt vara så att ni fortfarande pratar mer om det än vad ni gör. Få fråga om det hela tiden. Jag pratar om det nästan varje dag. Ja, okej. Men inte just idag så mycket. Du säger också att ni vill stärka kulturarvet när ni pratar om det här programmet och som riktar sig till förorterna. Och jag vet att du sa att jag kanske inte är den som ska ge exempel på vad det är. Men du nämnde hembygdsföreningar, folkdans. Ja, det är exempel på sånt som man kan tillgängliggöra. Jag nämnde allt ifrån egentligen bibliotek till hembygdsföreningar till företag som sysslar med kulturarvsturism. Alltså det finns jättemycket här som... Poängen är ju egentligen inte att lyfta fram, ur mitt perspektiv, enskilda kulturyttringar, utan snarare lyfta fram behovet av att just tillgängliggöra det som vi vill att människor ska anpassa sig till. Ja, för jag tänker så här, de flesta kollar ju, tänker med, vad gäller dans, på Let's Dance. Jag vet att det här är SVT, då får man inte säga det, men alla kollar på Let's Dance, även om det är på TV4. Nästan alla, och sen går de och anmäler sig till en tangokurs. Ja. Så då kan det ju kanske vara det man ska lära ut, tänker jag. Ja, det kan man jättegärna göra, men jag tror på att tillgängliggöra den svenska kulturen. Så får man vara med i det alla pratar om när de har sett vem som åkte ut på fredagen. Du nämnde också att du vill se upprättandet av en svensk kulturell kanon. Kan du utveckla det lite bara? Vad är det? Det handlar egentligen om, det finns ju ett exempel från Danmark där man lyfter fram vissa litterära verk eller vad det nu kan vara, kulturpersonligheter eller andra viktiga personer och så. Delar ur historien. Filmer, populär musik. Det kan det vara, ja. Det är lite samma sak här, jag som politiker ska väl inte utforma det, utan det får man väl tillsätta någon slags råd som
utforma det här då. För Kristdemokraterna, Ebba Busch Thor var här igår och hon sa ju också så att fast hon sa att hon vill ha en klassikerlista i skolan, men då hänvisar hon också till att det är proffsar som ska göra det. Ja, och så sa du proffsar då och tänkte att det låter lite som att det är en kultur elit på uppsving. Vi bara kollar så att det inte... Vilka är det som skulle välja ut det här? Det är många som skulle göra anspråk på det där, tror jag. Ja, det man tror ska jag nog inte bara plocka folk från det som vi klassiskt kallar för kultureliten, utan kanske också andra människor. En bredare vård skulle man kunna ha. Du och jag ska prata vidare. Vi ska göra ett inhopp bara och du ska berätta vad som händer senare i programmet, Axel. Ja, det blir stor friskoledebatt då. Men sen kommer också Fredrik Reinfeldt hit och pratar om att vi lever längre och byter karriär sent i livet. Så frågan är ju då om vi ska ändra politiken efter det här också. Ja, vi kan väl fråga dig det också. Vad tycker du om pensionsåldern? Ska vi jobba längre i Sverige än vad vi gör idag? Jag tycker att vi ska möjliggöra för de som vill att jobba längre. Man ska inte straffas genom skattepålagor och sånt om man väljer att jobba efter den traditionella pensionsåldern. Det tycker jag är viktigt. Mm. Du förresten på tal om... Problemet är ju inte... Det är klart att det är ett problem idag om det är så att man känner att man blir straffad om man jobbar längre. Men det stora problemet är ju etableringsåldern egentligen. Alltså vi etablerar oss på arbetsmarknaden alldeles för sent idag. Så att vi jobbar alldeles för få år, men det har inte så mycket att göra med den bortre änden, utan i första hand när vi börjar jobba. Och det är det vi måste komma åt i första hand. Och jag tänkte på det här att det är Fredrik Reinfeldt som kommer. För du har sagt att det är en politiker som du upplevde mötte dig med, har du sagt, hat i blicken? Ja, men han har lett några gånger också. Okay. Så att han är nog snäll innerst inne. Ja. Tycker jag blivit bättre då sen han slutar? Nu de andra partiledarna, ingen som möter dig på det sättet? Jag tror inte jag har sett honom. Stefan Löfven är väl lite... Det kanske är något som statsministersjuka man får, liksom att man måste... Men klickar du bäst med då? Man måste vara elak mot mig. Men klickar du bäst med då av de andra? Vad sa du? Vem? Jag använder som kungen sa, det sa klick. Vem klickar du bäst med? Jag vet inte, det är ingen som vågar klicka med mig riktigt. Så det är väl ingen. Okay. Ja. Kärleksfrågan har vi kommit till då. Ni får skicka med en fråga till nästa kvälls gäst. Ebba Busch Thor då ville fråga dig så här. Hur du anser att man bäst står upp för alla människors lika värde och rätten att älska den man vill? Hur jag bäst står upp för det? Eller tycker hur gör att man du gör... Hur står du upp för? Ja, det gör man väl genom att se till så att vi som politiker och i den lagstiftning som vi ägnar oss åt inte diskriminerar människor på grundval av till exempel vem man älskar. Eller så. Det är väl min roll i det. Sen är det så här, vi mäter ju vad partiernas fans gillar på Facebook. Så att om man till exempel likar dig eller partiet då, så kan vi också se vad man likar för filmer och musik och så. Uh-huh. Jag kan berätta att Stefan Löfvens fanclub då, deras favoritfilm var Nalle Puh. Okej. Okay. Mm. Och vad tror du att din fanclub då, de som likar dig på Facebook, vet du vad de har för favoritfilm? Jag vet jag ju faktiskt inte, men jag kan tänka mig att det är något så här Braveheart eller något sånt. Nej, nu ska du inte smickra dig själv, tänkte jag. Ska vi berätta då? Jönssonligan. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, det är kul. Jag tycker vi kan dra andra plats också. På andra plats kom 50 Shades of Grey. Okej. Okay. Har du sett den eller läst boken? Jag har sett den, jag har inte läst boken. Mm, tyckte du var bra? Nej. Inte så upphetsande? Nej, jag tyckte faktiskt inte det. Jag vet inte om jag svär i kyrkan. Men nej, jag tyckte inte filmen var så här bra. Men de säger att böckerna ska vara väldigt bra. Jag vet inte om jag vågar läsa dem. Vi går vidare tycker jag. Och så pratar vi politik igen. Och så tar vi in våran vänster- och högerskala som du träffade förra året. Så här står ni då efter att Ebba Busch Thor var här. Här är tittarnas höger, tittarnas vänster. Det är två ringar. Okay. Och du är med i ringen där borta. Ja, som ser. Ja, första frågan är såklart vad du får flytta lite om du känner för det, eller så får du stå kvar om du vill. Själv ställde du ju faktiskt alla i en hög förra året. Ja, om du minns det var ju relevant då. Helt klart. Nu har det ju hänt rätt mycket sedan dess. Decemberöverenskommelsen är borta. Regeringen har infört gränskontroller. Så att det blir ingen hög i år, ser jag. Nej, alltså man har ju låtsats åtminstone som att decemberöverenskommelsen är borta, så den poängen är väl gjord någonstans. Sen lever den ju kvar i viss mån fortfarande i praktiken, men det är en annan sak sen. Så. Funderar du väl? Ja, de ställer du bort helt? Ja. Så länge bara, eller?
Nej, men... De sitter ju i riksdagen, precis som... Ja, jag vet, men just nu... Jag tycker de är lite i vägen just nu. Alltså, ja. De har liksom inte hemma riktigt, för att de är lite ute och seglar, så att de får vara där. Ja, men det är lite som man får säga när någon vill flytta bort ditt parti från skalan också. Alla ni som är i riksdagspartiet ska ju stå där. Ja, då behöver vi lägga dem ner. Lägger okay. dem, ja. De har lagt sig helt. På vilket sätt då? Berätta. Varför? Ja, men det känns de ganska irrelevanta. De är lite, som jag sa, ute och seglar i sina analyser. Jan Björklund vill att vi ska gå med i EMU, till exempel. Vem tycker det, liksom? Idag. Samtidigt pratar ju han om och sen har vi... värderingar, precis som du gör, värderingskris. Ja, och han är ju inte... Du sa ju själv i partiledardebatten, nu pratar du om saker som jag har gjort tidigare. Ja, så är det ju. Men han är inte ens tvåa på bollen, inte ens trea på bollen. Alltså, vad är poängen med att ha ett parti om man liksom... Nej, jag vet. Men börjar det inte bli svårt att veta vem som är... etta, tvåa, trea på bollen. Även för er, när alla pratar om de här frågorna. När vi har flyktingpaus här. Man pratar om de här frågorna. Mm. Jo, det är möjligt att det... Jag tycker inte att det är så svårt. Men jag kan ju förstå om det blir lite förvirrande när man lyfter ungefär samma ämnen i sina tal och debatterna låter ungefär likadant och sådär. Men det är ganska stora skillnader, vill jag påstå, åtminstone på min analys och på de övriga när det handlar om segregation och så. Mm. Och hur går det? Det spekuleras om blir samarbeten eller inte, om det finns inviter under bordet så att säga. Hur ser det ut på den fronten? Om du det visste. Mm, får jättegärna. Nej då, det är väl inte så mycket spännande att prata om, tyvärr. Men jag har ju varit ganska tydlig och sagt att jag tycker gärna att vi kan bilda regering ihop, vi tre här, för att vi har ganska mycket, många beröringspunkter. Det finns en hel del vi borde kunna komma överens om vi pratade med varandra, och det har vi ju inte gjort än, tyvärr. Okej, okay. Men inofficiellt då kanske låter det som att det finns någon typ av öppning? Ja, jag räknar ju med att vi förr eller senare så kommer en sån öppning, men det är ju inte jag som bestämmer, utan bollen ligger ju hos de här. Okej, okay. Den inte kommit än då i alla fall. Nej, vem men... känner du att du står närmast då, annars? Nej, men just nu i sakpolitiken så är det väl någonstans här. Alltså jag vill ju gärna, om man nu, jag tycker inte om den här skalan. Jag Nej, har sagt det är många det som klagar över att man också skulle ha en skala som går så här. Ja, lite så. Men jag vill, om, okay, på men den här skalan vill traditionella... jag vill stå där i så fall, om vi nu måste ha den här skalan. Men det är klart att vi pratar om liksom, de här frågorna som just nu debatteras mycket med invandrings- och integrationspolitik, med kriminalpolitiken och energipolitiken och så, då står jag ganska nära de här faktiskt. Men det här ändå att det låter ju lite ändå som att du klagar på att då de är sena på bollen, men du borde väl bara egentligen då vara nöjd att de pratar om de här frågorna? Ja, jag är jättenöjd. Ja. Jag konstaterar bara fakta att de är sent på bollen, men jag är jätteglad att de är det, bättre sent än aldrig. Nej, men det kan ju också bli en risk att ditt parti inte behövs lika mycket när de diskuterar det här, att väljarna börjar se att det finns då lösningar i de här partierna på frågor som de tycker är viktiga. Och än så länge har de inte gjort det. I alla fall. Nej, det men alltså, ja visst, det finns ju ett önsketänkande, inte minst bland många, om att det ska bli så. Men tittar man på Danmark till exempel, som jag redan har haft den här utvecklingen, så blev det ju nästan tvärtom. Vill du sitta i en regering? Alltså det viktiga för mig är vilket inflytande och vilket genomslag vi får i våra profilfrågor. Sen om jag sitter i regering eller om jag är aktivt stöd eller passivt stöd, det har mindre betydelse. Jag håller inte på med det här för jag att... Tror jag tror inte att dina väljare vill att du ska sitta i en regering. Det vill de säkert. Ja. Och det är ju klart att jag är beredd att göra det, annars hade jag inte ställt upp i val. Men det är inte något självändamål på något vis, utan jag bryr mig om vad vi lyckas genomföra. Men är det något med regeringsansvaret att det... Att du inte... Nej, men det är klart är rädd för det på något sätt. Så här, om man tänker sig en situation där vi får tre ungefär jämnstora partier i nästa val. En del tyder på att det skulle kunna bli så. Och det då blir så att jag blir inbjuden till någon form av samarbete med ett parti som vill bilda regering. Det är klart att då vill jag ju ha inflytande. Mm. Och det är klart att det vi gemensamt förhandlar fram och kommer fram till i en sån förhandling, det ligger ju till grund för huruvida jag vill sätta mig i den regeringen eller inte. Så, ja. Så är det egentligen. Jag tänker inte ta ansvar för något som jag inte kan stå för. Utan, men samtidigt är jag ju, har ju förståelse för att politik handlar om att kompromissa. Politik handlar om att hitta lösningar, eftersom vi har 8 partier i Sveriges riksdag och vi har ett parlamentariskt system som måste fungera. Mm. Okej. Okay. Den får stå så här till imorgon när Isabella Lövin kommer hit. Fast jag vill tillbaka dit om det är okej. Ja, du är lite velig, upplever jag dig nu. Närmare dem än honom, sådär. Okej. Okay. Nu är det okej. Okay. Okej. Okay. Det är det slutgiltiga val.
tar vi ut skalan så får den stå så här till imorgon. Och så får du ta upp väskan igen, ska vi se hur det går. Oj då. Kan ju passa på under tiden, Isabella Lövin då som kommer hit imorgon. Du kan få ställa en personlig fråga på temat kärlek. Får du tolka fritt till henne? Oj då, kärlek. Ja, vad ska man fråga om? Vad är kärlek för dig? Vad är kärlek? Nej, men så här, vad tänker du om kärlek till ditt land? Okej, kärleken till Sverige. Det var det här igen, alla partierna pratar om Sverige just nu. Ska vi se vad det står på den? Vem skulle du ringa om du satt häktad? Precis, då har du redan ringt din advokat. Ja, precis. Ebba skulle ringa sin mamma, vem skulle du ringa? Ja, det skulle nog jag också faktiskt. Det skulle du? Ja, varför det? Ja, det beror på lite varför jag satt häktad, i och för sig, om jag vågar berätta för mamma eller inte. Men nej, jag skulle nog ringa mamma eller pappa i första hand. De brukar finnas där. Kan du dra en till? Om du var tvungen att söka till en reality-serie, vilken skulle det bli? Oj då. Idol kanske? Idol? Kan du sjunga? Nej. Inte alls? Nej, men... Det känns som den mest oskyldiga i sammanhanget. Okej. Okay. Ditt bästa relationsråd. Oj, det får bli en... Ska jag vara seriös nu? Ja, det tycker du ska vara. En sån här klassiker. Så. Ja, men så här, gå inte och lägg er om ni är oense eller ovänner. Utan försök reda ut saker innan ni somnar. Det blir mycket bättre då. Okej, okay. Gå inte och lägg er. Gäller även i politiken dessa? Det kanske det gör. Jag har inte ens tänkt på, men det skulle kunna göra. Jag tror det gäller de flesta relationer faktiskt. Tack för att du kom hit, Jim Åkesson. Tack så mycket. Axel, du får ta över.